Calling it, okay. Jag funderar på att heta Mac Brata. Jag kör det, fuck it. Spelar det för roll? The pink. Så, nu har jag bytt. Vad heter du? Mac Brata. Man fick inte vara Brata. Jag vill heta Mac innan. För det är så mycket, det är så mycket bättre att prata, det blir så jävla kort. Prata är ascool. Oj, vänta. Men man kan inte ha med stora små bokstäver, man. Jag skulle aldrig ha det i mitt namn, alltså. Det gör ju skiten snyggare, va? Det är bara P12, vet du. Ja, inser du vad du har i ditt namn? Mac, prata, MS2, PS2. Det är för att det är olika betydelser. Det är inte... Vad menar du då? Va? Ja, mellan rum eller bindestrecken för att förtydliga det då. Fast det är inte på... För att förtydliga det då. Mac. Det gör mig att det är inspirerat från Donken. Och Donken så är det inte mellan rum. Donken är ju på ett håll som helst. Va? Ja. Vad sa du? Jag tror inte du hörde rätt. Nej, jag hör inte vad du sa. Så Donken är typ hur P12 som helst, så. Ja, men jag sa inte att man ska heta Donken, så att de har ju... Vad vi snackar om Donken, va? Driver du, eller? Men jag skyddar bara min rätt här, liksom. Jag sa att jag tog inspiration från Donken. Jag sa inte att jag heter Donken. Sa du inte? Jo! Du drog Donken som ett exempel på Mac. Jag sa att jag tog inspiration från Donken och heter därför Mac som deras burgare. Mac Feast, exempelvis. Det sa du verkligen inte. Det var det jag fick komma till, men du avbröt mig. Men varför säger du att du sa det då? Utan sen kommer det. Jag sa ju att jag tog inspiration! Shadowplaya, det sa jag flera gånger. Shadowplaya inte igång ens. Bullshit. Du kan Shadowplaya. Jag kan Shadowplaya.